Carlos. Amor Mahmoud Productions. När man hittar Merhavi och sedan går igenom hans ägodelar är det första man ser på hans egna telefon en pushnotis från Expressen och Aftonbladet som rapporterar om skottlossningen som blev dubbelmordet där han själv är offret. Ett vittne uppmärksammar hur en äldre silverfärgad bil lämnar längs Själlandsgatan i hög hastighet. Intill platsen där bilen lämnat ifrån står ytterligare en bil. När vittnet går fram mot bilen upptäcker hon 2 skjutna personer och larmar därefter polisen. Jag såg direkt att de inte skulle överleva. Fönstren var krossade och de var skjutna i huvudet. De hade puls och andades, men man förstod direkt att de inte skulle klara sig, säger vittnet. Inringaren till polisen säger: Igelbäcksskolan, skicka en ambulans, det är 2 skottskadade, unga killar, det är unga killar här, grabbar. Larmoperatören säger: får du någon kontakt med någon utav dem? Nej, det går inte. Nej, det ena är på huvudet, de sitter i framsätet i bilen. Vart är de skadade? Ena är skjuten vid ögat, den andra skjuter på huvudet. Merhavi förekom under 19 avsnitt i belastningsregistret och hans våldsamma väg genom livet började redan när han gick ut högstadiet på Grimstaskolan i Vällingby. I samma veva dömdes han för misshandel och blev ett ärende för socialtjänsten i Hässelby. Han bodde sedan på olika behandlingshem runt om i Sverige innan han hamnade på ett stödboende i Stockholm. Det framgår från ett yttrande från kriminalvården i samband med Merhavi misstänktes för bland annat grov stöld. Yttrandet är från 2011. Risken för återfall i brott bedöms vara hög med anledning av låg ålder vid första dom. Tidigare åtgärder inom socialtjänsten i form av LVU, täta återfall i brott, bristfällig skolunderbyggnad samt avsaknad av sysselsättning och egen försörjning, skriver kriminalvården. Han har dömts för flera rån, narkotikabrott, vapenbrott samt våld och hot mot tjänsteman efter att bland annat varit i slagsmål med poliser. 2013 åtalades han för mordförsök sedan en ledare i rivaliserande brödraskapet Wolfpack knivhuggits. Han var även misstänkt för en annan händelse. Kvällen den 20 oktober 2013 bromsade 2 mopeder in framför gatuköket Plusgrillen i Tensta i västra Stockholm. Förarna tar upp varsitt vapen och öppnar eld. 4 personer träffas av skotten. Ett av offren, en 23-årig man som av allt att döma bara råkar befinna sig på fel plats, får allvarliga skador och får amputera ett ben. Men mirakulöst nog överlever såväl han som de andra. 4 augusti 2014. Då blev 12 personer från det kriminella nätverket Lejonen dömda till fängelse. De ska ha sålt kokain via mass-sms men misstänktes också ligga bakom hänsynslösa skjutningar. 12 personer döms för att ha varit inblandade i narkotikaförsäljning som pågått mellan augusti och december 2013. Enligt domen har de åtalade använt sig av aggressiv marknadsföring i syfte för att få stor spridning. Det hårdaste straffet som utdelades uppgick till 4,5 års fängelse. Grupperingen som kallades Lejonen består av ett kamratgäng från västra Stockholm, de flesta från Hässelby och Vällingby. De dömda nekar till att vara delaktiga i något kriminellt nätverk och flera uppger att de inte vet vem som har klottrat deras namn och Lejon 165 i olika celler enligt domen. 165 är postnumret i Hässelby. Enligt förundersökningen har de sålt kokain med hjälp av 2 celltelefoner som de skickats ut via mass-sms till cirka 250 olika nummer när ligan haft kokain att sälja. Det var under den här tiden som Merhavi avancerade inom Lejonen, ett kriminellt nätverk känt för sitt knarkrelaterade våld i Stockholms förorter, främst i Hässelby och Vällingby. När flera andra toppnamn inom nätverket åkte in i fängelse blev han en ledarfigur. Och det var även han som stod för gängets så kallade våldskapital.
Merhavi berättade själv om sitt liv och lejonen i ett förhör med polisen i samband med en narkotikadom 2015. Han förklarade då att gängnamnet Lejonen enbart var en benämning som användes av polisen men inte av medlemmarna själva. I förhör beskriver han klubben som ett kompisgäng på 20-25 personer, inte som ett kriminellt nätverk. Han berättade också att han försörjde sig genom svartjobb och spel. Han brukade utöver umgänget kring Hässelby hänga med vänner i Blackeberg och Norsborg samt besöka en pokerklubb. Fallet slutade med att Merhavi dömdes till fängelse i 2 år för grovt narkotikabrott. I juli samma år blev han villkorligt frigiven. Det tog bara en månad innan han greps igen. Sommaren 2015, då Merhavi var på Kungsholmen i centrala Stockholm med ett grovt vapen väl synligt i vänster hand. Bilderna visar hur han promenerar avslappnat på trottoaren tillsammans med flera andra personer. Merhavi misstänks ha använt vapnet för att hota en annan man. Det var boende i området som reagerade på att en beväpnad person rörde sig i kvarteret och det ska även ha blivit vittnen till vapenhotet som Merhavi senare nekade till. Han dömdes för grovt vapenbrott efter att ha gått omkring med en skarpladdad pistol på Kungsholmen i Stockholm 30 november 2016. En person ska ha stått i köket i sin lägenhet i Solna när en handgranat kastades mot balkongen. Denna ska ha själv tagit sig ur lägenheten och uppges vara oskadd. Dock ska lägenheten fått stora skador. Merhavi ska ha varit måltavlan. Knappt 2 månader innan morden den 15 januari 2017 klockan 17:12 stoppade polisen enligt dem 3 medlemmar av gänget Lejonen i en taxi på Bergslagsvägen i Stockholm efter att tidigare befunnit sig bland annat på Mogårdsvägen i Vårbygård. Taxin kördes av föraren med OneCuz och 2 andra unga män som passagerare. OneCuz flydde från platsen men upphanns och stoppades av polisen. I taxins baklucka låg 2 sportbägar som öppnades. Den ena väskan, Nike-väskan, innehöll 5 stycken automatkarbiner medan den andra väskan, Everest-väskan, innehöll 5 magasin ertvart med plats för 30 patroner och laddade med sammanlagt 99 skarpa patroner samt 4 petflaskor innehållande sammanlagt 280 skarpa patroner. Magasinen och patronerna passade till automatkarbinerna. OneCuz som ses på bild med den lejonliknande medaljongen vägrade svara på frågor om lejonen i förhör. Han sa då: "Fan tror ni att jag är med i något gäng? Vad fan tror ni om mig?" Rapparen dömdes till 2 års fängelse i tingsrätten, men hovrätten ändrar tingsrättens dom på det sättet att hovrätten dömer OneCuz för grovt vapenbrott till fängelse i 1 år och 8 månader. Sent på kvällen den 8 mars 2017 skjuts Merhavi och Jonte när de satt i bilen på Själlandsgatan i Kista. De första poliserna på platsen tog föraren Merhavi och passageraren Jonte ur bilen och förde dessa till sjukhus, men deras liv gick inte att rädda. Obduktionerna av Merhavis och Jontes kroppar visade att de hade blivit skjutna i huvudena med 3 skott var. Kulornas ingångshål var i Merhavis huvud på höger baksida och i Jontes huvud på vänster baksida. I bilen har 6 hylsor i kaliber 9x19 mm säkrats tillsammans med 2 kulor. En rekonstruktion inne i bilen visar på en kulbana från baksätet. En rekonstruktion med hjälp av dockor i bilen visar på överensstämmelser mellan kulbanor i huvudena, stänkbilder av blod i bilen och kulbana i bilen. Sammantagen bedömning. Den sammantagna bedömningen baseras på de sammanlagda uppgifterna från delprotokollen och är att Merhavi och Jonte har skjutits när de har befunnit sig i bilen. 6 patroner har avlossats inne i bilen och de har skjutits med 3 skott vardera från ett vapen som har hållits av en person som har befunnit sig bakom dem i bilens baksäte. Adel. Adel kom in till Solna polishus efter att han har kallats till förhör. Adel ombeds berätta om vad han gjorde i onsdags kväll den 8 mars. Han säger då att han var och snurrade i söderort och träffade lite folk vars namn han inte vill nämna. Han fick reda på att 2 personer skottskadats i Kista. Han fick reda på detta via Aftonbladet. Det kom notiser från Aftonbladet på hans väns telefon. Adel blev direkt orolig eftersom han är därifrån och började ringa runt och kolla så att alla vänner mådde bra. Han fick reda på vilka som blivit skjutna. Det första namnet Adel fick höra var Merhavi
och efter en stund fick han även höra att det andra offret var Jonte. Adel kände både Merhavi och Jonte. Merhavi och Adel har känt varandra sedan lång tid tillbaka. Både Merhavi och Adel har suttit inne. Det skiljer något år i ålder mellan dem. De har träffats en hel del de senaste 4-5 månaderna. Merhavi var en god vän till Adel, en snäll kille. Även Jonte och Adel känt ett tag, men de har inte umgåtts direkt. Denna kille är lite yngre. Adel har träffat dessa killar var och varannan dag. Adel har ingen egen telefon, så han har inte deras nummer, men han har sett att få kontakt med dessa killar när han behövde. På onsdagskvällen åkte Adel i en silverfärgad bil. De har inte varit i Kista på hela dagen, för Adel satt i den bilen hela dagen. Inte ens efter skottlossningen åkte de till Kista. Eventuellt kan denna bil varit i Kista några timmar efter skottlossningen. Det var en silverfärgad sedanbil, Volvo eller Mazda, tror Adel. Den aktuella dagen ringde Merhavi till Adel på FaceTime vid 13-tiden. Adel vet inte var Merhavi var när han ringde. Merhavi ringde flera gånger under dagen. När Adel tog tillbaka sin telefon som varit bortlagd ett tag såg han detta. Adel hade lagt ifrån sig telefonen under tiden som rundsnurrandet i söderort pågick. Han minns inte om han ringde tillbaka till Merhavi eller inte. På frågan om vilken telefon Adel hade denna dag svarade han att han enbart kommunicerade via internet, Facebook, FaceTime och Messenger eller liknande. Han hade ingen egen telefon denna dag utan kommunicerade via någon telefon som han lånat av någon av grabbarna. Han vet inte vad klockan var den senaste gången han hörde något från Merhavi. Adel tror att Merhavi ringde honom när han var i Kista, men han vet inte vilken tid det var. Angående Jonte säger Adel att han inte ens var kriminell. Adel vet inte vad Jonte och Merhavi gjorde tillsammans den aktuella kvällen. Han vet inte varför Merhavi blev skjuten. Han hade en speciell livsstil, säger Adel. Man får ta vissa konsekvenser då. Är man med i leken får man leken tåla. Må han vila i frid. Han var kriminell. Adel vet inte vad skjutningen handlade om. På frågan om han känner till om Merhavi hade några fiender svarar han att han inte vet. Och säger också att Merhavi var en snäll kille. Huruvida Jonte hade några fiender vet inte Adel heller. Bilen som de två offren satt i tror Adel var Merhavis systers bil. Han tror denna bil står på henne, en Toyota. Adel har åkt till den bilen. Senaste gången var samma morgon, från Akalla till Husby. Vid 14-tiden kanske. Merhavi kom och plockade upp Adel. De pratade lite, tog en cigg och sedan körde Merhavi Adel till Husby i denna bil. Adel och Merhavi var tillsammans en liten stund i Husby. Kanske en och en halv timme totalt. Adel säger att polisen nog hade avlyssning på Merhavi och därför är det ganska lätt att kartlägga vad han gjorde och var han var. Efter Husby träffade Adel inte Merhavi mer. Merhavi var inte med och snurrade i söderort. Han var i Uppsala då. Han hade lagt ut bilder på Snapchat. Han hade ärenden i Uppsala. Jonte var med Merhavi i Uppsala. Adel träffade Jonte på onsdagen. Han var i Husby centrum när Adel kom dit. Adel såg både Merhavi och Jonte i Husby centrum. De hälsade på varandra men de umgicks inte då vad Adel såg. På frågan om vad Merhavi gjorde i Uppsala svarar Adel att han skulle hämta pengar. Någon var skyldig någon pengar, något lån eller så. Kanske 10-15 000 kronor. Adel tillfrågas om det fanns folk som inte tyckte om Merhavi och svarar då att han inte vet. Och han skulle inte berätta det även om han visste det. Därför han då skulle blanda in andra personer. Kan inte gola på andra, berättar om sig själv, stå för vad han har gjort. Om Adel visste vem som låg bakom skjutningen skulle han inte tala om det. Han vet inte vilka det är, men skulle inte berätta det även om han visste det. Någon ogillade Merhavi så mycket att de tyckte att han skulle dö. Dumle berättar att han lärde känna Merhavi relativt nyligen. Han vet att han hade en del fiender och att han hade varit offensiv. Dumle kan inte direkt namnge några personer som Merhavi hade konflikt med, men vet att det fanns en del. Han vet att Merhavi, Jonte och en tredje person var i bilen under kvällen. Han vet att de var i Uppsala eftersom Merhavi skulle hämta pengar från en vän som var skyldig. Han vet inte namnet på killen som var skyldig pengar. Merhavi ringde honom under kvällen och anledningen till det var att han sökte Adel som då var i sällskap med Dumle. Merhavi skulle hjälpa Adel att hämta in en skuld hos en kille i Uppsala och därför vill han komma i kontakt med Adel som själv inte har någon telefon. Han vet att Merhavi, Jonte och en kille åkte till Uppsala för att fixa med skulden men att de inte fick tag på killen.
Adel och Merhavi hade flera samtal via appen Messenger på Dumles telefon. Dumle själv har inte deltagit i dessa samtal, utan det var Adel som loggade in på sin Messenger på Dumles telefon som hade dessa samtal. Dumle kan vid förhöret inte visa dessa konversationer eftersom han inte har Adels Messenger-kod och därför inte kan visa när samtalen skett. Dumle berättar vidare att han hade bägge sina telefoner med sig under kvällen den 8:e. Han åkte bland annat till Karolinska sjukhuset i sällskap med en annan kille och Adel. De blev stoppade i en bil, en S40. Han vet att Merhavi och Jonte åkte i en Toyota under kvällen. Han har sett den bilen tidigare. Så Dumle uppger i förhör att Merhavi ringt honom för han ville få tag på Adel. Adel var med honom och hade ingen egen telefon. Adel hade även loggat in på sin Facebook via Dumles telefon. Merhavi hade aktuell kväll åkt upp till Uppsala för att hjälpa Adel inkassera en skuld från en för Dumle okänd person. Trots att Merhavi inte har någon utgående telefontrafik har han kontakter via Facebook. Och man kan se på Merhavis telefonlista åker han från Husby via Kista klockan 17:40 och Bromsten klockan 17:51 till Vällingby centrum. Merhavi har pratat med sin syster och gör upp om att Merhavi ska komma till hennes jobb i Vällingby och hämta henne. Systern uppger vidare i förhör att de får ett meddelande klockan 18:01 där han skriver att han är utanför. När systern kommer till bilen hoppade hon in bakom ratten medan Merhavi satt på passagerarplatsen. I baksätet satt Jonte samt Lanko. Jonte ses för första gången på övervakningsfilm i Husby centrum klockan 17:16. Han är då tillsammans med Merhavi. Han kopplar även upp på en basstation vilket täcker in Husby centrum klockan 17:35. Merhavi ringer till A medan de är i Solna. A uppger i förhör att det görs upp om att han ska följa med till Uppsala dit de ska åka. Vid denna tid kopplar A upp i Bromma dit de åker och hämtar honom. Att de åker mot Bromma visar en uppkoppling Lanko har vid Solvalla klockan 18:46. När Merhavi kommer och hämtar A uppger han i förhör att i bilen satt Jonte som passagerare medan Lanko satt bakom honom. Därefter åkte de till hans restaurang i Stenhagen utanför Uppsala. Att de åker mot Uppsala kan man se i både Merhavis, Jonte och Lankos telefonlistor. Merhavi kopplar upp i Uppsala och området Stenhagen klockan 19:34. Merhavi har lagt till en man vi kallar Morad klockan 20:13 på Facebook Messenger. Han skriver till honom klockan 20:40. Hallå Morad, men får inget svar. Han skriver även till en okänd via Facebook. Bror. Och vad gör du? Även här får han inget svar. Klockan 20:48 medan de än är kvar i Stenhagen och på restaurangen tar Jonte ett kort på Lanko, A och Merhavi. Merhavi ringer återigen Adel via Facebook klockan 21:02 utan svar. Man kan se att klockan 21:29 börjar de lämna Uppsala. A stannar däremot kvar i Uppsala hos sin flickvän medan de övriga åker mot Stockholm, vilket stämmer bra med hans uppkoppling. När de har lämnat av A börjar Lanko och Jontes telefoner röra sig mot Stockholm. Merhavi har ingen telefonaktivitet efter klockan 20:39 varför det inte går att se hans rörelser. Vi vet däremot att genom utredningen att han har kontakter men att dessa sker över sociala medier. Lankos telefon stängs av någon anledning efter 21:50 när de är höjd med Upplands Väsby. Slutligen blir Merhavi uppringd av en kvinnlig bekant 21:47. Detta samtal pågår därefter i 24 minuter och 11 sekunder. I förhör med kvinnan uppger hon att Merhavi bland annat nämner att de ska åka förbi Kista. Merhavi ska vidare ha uppgett att Jonte ska berätta en skitrolig sak. Han sätter därefter på högtalarfunktionen på telefonen varpå han och Jonte börjar skratta. Efter detta låter det som att telefonen tappas i golvet och det hörs ett skrapande ljud följt av ljudet av en person som inte kunde andas ordentligt. Kvinnan trodde att de hade krockat. En kvinna tar upp telefonen och pratar med henne och säger att de har blivit skjutna. Samtalet avslutas klockan 22:11. Jonte får ett inkommande samtal klockan 22:05 vilket vidarekopplas. Nästa inkommande samtal är klockan 22:10 vilket också vidarekopplas. Vid dessa tider kopplar Jonte upp i Kista och i anslutning till brottsplatsen.
I displayen på Merhavis telefon finns en pushnotis från Aftonbladet klockan 22.21 och från Expressen klockan 22.24 om skottlossning. Jakten på gärningsmännen. Åklagaren beslutade att Lanko ska anhållas i sin utevaro 2017-03-11. Lanko är bror till Chad som utpekades av polisen som ledare för HSL eller Headshot-ligan. Ett nätverk som uppges haft ett järngrepp om Järvaområdet med bland annat täta band till Dödspatrullen. Chad blir själv ihjälskjuten 5 juni 2018 i Barkarbystaden i Järfälla sittandes i sin bil. Polis och åklagare kunde ganska snart konstatera att Lanko befann sig i Berlin, Tyskland. Kontakt togs med polisen i Tyskland som lyckades lokalisera honom och han befann sig på färjan mellan Puttgarden och Rödby. Dansk polis underrättades och de kunde gripa Lanko då han rullade av färjan då den anlänt till Rödby i Danmark vid 01:30-tiden den 13 mars. Lanko färdades vid gripandet tillsammans med 3 utpekade HSL-medlemmar, Kajen, Hassan och AB. Även de 3 greps av dansk polis men frigavs efter att dansk polis fått klart för sig att de 3 inte var misstänkta. AB som var nära vän med mördad Chad utsattes för ett mordförsök i Jakobsberg i en drive-by-attack utanför en restaurang 10 dagar innan mordet i Barkarby. AB står utanför en restaurang och tar lite luft när en röd skåpbil passerar med öppna sidodörrar, kommer körandes och en gärningsman avlossar ett 30-tal skott. En 17-årig pojke blir skottskadad i axeln och AB klarar sig utan några fysiska skador. Hassan blir även han utsatt för ett mordförsök i Danderyd 25 augusti 2021 när han blir skjuten med flera skott och får allvarliga skador. Skotten ska enligt uppgift träffat i bröstet och i benen. Den 19 november 2021 grips AB och Kajen samt flera andra HSL-medlemmar och medhjälpare på bar gärning på Karlaplan i centrala Stockholm när de ska råna en nu avliden miljardär genom att tvinga sig in i hans hem och råna bostaden på över 10 miljoner i värdesaker. Samtliga män fälls för brottet till fängelsestraff. Tillbaka till dubbelmordet. Lanko överlämnades till Sverige, han hämtades i Danmark av personal från kriminalvården och polispersonal mötte upp på Arlanda. Lanko har hela tiden hävdat att han är oskyldig. Under hela polisutredningen var han tyst, men i tingsrätten berättade han att han i själva verket skulle vara kallad till platsen för att medla i en narkotikakonflikt, men att det var andra personer som mördade männen. Analys och slutsats. Undersökningen ger starkt stöd för att ett skjutvapen har använts för att avfyra patronerna. En blodig keps hittades bakom bältet i förarstolen. Platsen tillsammans med kepsens skottskador och invändiga blodfläckar ger starkt stöd för att kepsen har burits av bilföraren när den har blivit skjuten. Sonderingen av hålet i innertaket ovanför förarstolen tillsammans med hålet i yttertaket ger starkt stöd för en utåtgående kulbana från ett område i anslutning till den högra sidan av det mittersta baksätet och ut genom hålet i innertaket och vidare ut genom hålet i yttertaket. Undersökningen ger tillsammans med stänkbilden av blod ovanför förarstolen starkt stöd för att en patron har avfyrats från en plats i den bakre delen av bilen. Skador på kroppen. Vid undersökningen av kroppen tillsammans med rättsläkare konstaterades 7 stycken skador i huvudet. 6 av dessa utgjordes av skottskador i form av ingångs- och utgångshål. Den 7:e skadan bestod i avsaknaden av höger öga. Skadornas placering har markerats på dockan av rättsläkare. Samtliga ingångshål är belägna på huvudets högra sida. Samtliga utgångshål är belägna på huvudets vänstra sida. Slutsats. Undersökningen visar att Merhavi har träffats av 3 skott och dessa har gått in på vänster sida av huvudet. Jonte. Skador på kroppen. Vid undersökning av kroppen tillsammans med rättsläkare kunde vi konstatera totalt 7 stycken skador varav minst 6 stycken av dessa utgörs av skottskador. Slutsats. Med ledning av gjorda iakttagelser kan det sägas att det avlossas minst 3 skott mot Jonte. Undersökningen visar att Merhavi i förarsätet har haft huvudet vänt åt höger när skotten avlossades
samt att Jonte i passagerarsätet har haft sitt huvud vänt åt vänster. Undersökningen ger starkt stöd för att Merhavi och Jonte har blivit skjutna från en plats mellan och bakom dem. Lanko satt i baksätet av bilen när han drog sin pistol och genomförde en kallblodig avrättning enligt tingsrätten. Han döms i tingsrätten till livstidsfängelse för dubbelmordet. Lanko vill frias från domen. I hans advokats överklagan till hovrätten nämns en person i en så kallad dödspatrull som en potentiell gärningsman för dubbelmordet. Personen har av flera vittnen pekats ut som intressant för utredningen. Polisen förhörde dock inte personen. Det är den mannen som nämns i överklagan. Hovrätten fastställer däremot tingsrättens dom och hans överklagan till högsta domstolen blir avslagen. Vad har ni för tankar om detta brutala dubbelmord? Fälldes rätt person? Det vill säga, var det Lanko som sköt Merhavi och Jonte eller var det någon annan i bilen?